Ja, då var det alltså dags för ett nytt avsnitt av Den som skrattar förlorar. Och favoriten Glenn Hysén är tillbaka. Nu ska det garvas lite, du. Ja, men det är det går ut på. Man ska ha lite kul. Ja, det är ungefär det går ut på. Det är inte svårare än så. Om ni tycker det är kul får naturligtvis gärna ge oss tummen upp så vi vet att vi ska fortsätta med den här idiotin. Men nu är det slutsnackat. Nu kör vi igång. Jag har skrivit en sång om en tortilla. Eller sång. Det är mer en rap. Jag fattar inte själv inte, men... Vilket tyskt fotbollslag bryr sig mest om hästars välmående? Leverkusen. Det är ju skitbra. Vilket land kommer alltid sist till möten i FN? Nej. Försenare Arabien med... Men fy fan, alltså. Nej, jag tycker till och med jag är skitrolig. Det är sant. Försenade Arabien med... Den är ju skitbra. Det är världsklass för fan. Den här tycker jag är helt makalös alltså. Varför hade Annie Lööf med sig en tändare när hon skulle förlora oskulden? Vad är det för jävla grej? Nej. Nej, hon hade hört att ingen gök utan eld. Vad kallar man en spydig dvärg? Ja du, nej. En dryg meter. Arre jävla. Du kan bara börja kalla honom för en meter. Vad döpte den utsvultna kinesiska familjen sin son till för att ge honom lite svensk prägel? Kan du ta den igen? Jag måste ju fatta lite. Vad heter kines? Vad döpte den utsvultna kinesiska familjen sin son till för att ge honom lite svensk prägel? Ingen aning. Risotto. Vad kallas det när Zlatan har diarré? Ja. Bajsa kleta. Ja. Ja. Psykfallet tyckte jag var kul. Vad sa du? Jävla omoget. Innan vi går vidare, Glenn, så ska vi bara berätta för våra fantastiska följare att vi släpper nu en expansion till vårt fantastiska spel. Det kommer en variant kan man säga, med lite fräckare och mer förbjudna skämt. Det har varit efterfrågat och det blir ett bra komplement till den här dårskapen. Länk till att köpa det här finns i beskrivningen, så missa inte det! Nu kör vi vidare. Vad heter barnboksförfattaren som fick en kometkarriär? Asteroid Lindgren. Jag hade nästan gissat på Astrid Lindgren med asteroid. Herre jävla, jag går in i flera kilo och skrattar bara. Camilla, känner inte igen dig när du kommer hem. Jag kommer hem som jävla tandpetare. Du har ju blivit ett benrangel, Glenn.
benrang. Okej. Ja. Vilken artist fiser mest? En Rio Iglesias. Jasså, vad i helvete! Vad i helvete var det? Hjärnan går ihop här på nytt. Hur skulle det vara? Det är så här, en Rio Iglesias. Okej. Ja. Vad sa den ena skinkan till den andra under diarén? Tillsammans kan vi stoppa den här skiten. Det är fan grymt. Allvar. Det är ju riktigt roligt på allvar. Alltså. Kul på riktigt. Nu kör jag... Kan man köra live utan att läsa innan? Kör på bara, gör vad du känner för. Det var två blygläppar som åkte till, satt på planet i Ibiza. Ja. Så säger ni inte annan det. Ja, då syns vi om två veckor. Ja. Ja. Vad allvarligt du blev. Jag bara försöker ju vara intresserad. Och... Ja. Det här var en anekdot. En anekdot i livet. Men då tar jag en från pappret här då. Ja, ja. Mm. Varför får småländska dvärgar så ofta könssjukdomar? Nej. De är så korta. Ja, det var ett kanon alltså. Nästan det bästa idag då. Ja, faktiskt. Det är ju skadat för fan. Hur många småländska dvärgar finns det? Man vill ju veta sånt. Ja. Min flickvän dumpar mig så jag snodde åt med hennes rullstol. Gissa vem som kom krypandes tillbaka. Nej, ta bort det. Ta bort det. Break, ta bort det bara. Ta bort det bara. Ja, det var... Mm, det var starkt. Ja. Vad sa du vi var där nu? Rullstolbunden gruva, vad sa du? Nej. Nej, jag satt. Min flickvän dumpar mig så jag snodde åt mig hennes rullstol. Gissa vem som kom krypandes tillbaka. Alltså hon hade ju ingen rullstol att sitta i. Ja, okej, ja. Visst. Vem kom krypandes tillbaka? Hon. Ja, du menar, ja, nu har jag. Vad kallar man en läskig familjemedlem med stånd? Nej, styvfar. Ja, det var så allt för den här gången. Lika jävla gött som vanligt, eller? Ja, jag måste ju säga att det här är något av det roligaste jag har gjort någonsin. Vi brukar vara ganska bra när vi sitter här och drar dåliga skämt. Ja, ju sämre de är ju bättre är det. Ja, ungefär så. Ja. Glöm nu inte att skaffa vår expansion av vårt populära spel. Så får ni garanterat en rolig sommar eller höst eller vad ni nu vill. Du tycker ju vårt spel är ganska kul, eller hur? Ja, fy fan. Det är underbart. Ja. Fantastiskt. Man mår jävligt bra när man går igenom de roliga historierna. Underbart. Ge oss gärna tummen upp om ni tycker att det här klippet var kul. Prenumerera på kanalen så får ni reda på när vi släpper mer dårskap. Det var allt för idag. Tack för att ni har kollat.